Då har vi tagit metron till Burj Khalifa. Som också ligger alldeles vid Dubai Mall, världens största köpcentrum. Och Burj Khalifa är också världens högsta byggnad. Det är ett ganska högt hus. Dryga 800 meter högt, eller kan du siffran exakt? Ja, 840 någonting. Beroende på om jag räknar med mast. Ja, men det var omkring 820, ja. Nej, över 800. Meter. Meter. Vi ska tyvärr inte upp i huset, för kommer man oanmäld så kostar det 800 kronor.